I veckans avsnitt av Sparpodden. Jag måste protestera mot det. Protestera, ja. Alla de kunde påvisa att den blankningsrapporten innehåll i stort sett lögner. Det som händer just nu i Norrland är närmast unikt. Från era aktieägare rakt av. Ska man vara orolig? Han är kanske Finansveriges största person 2022. Han är SBBs vd och nu är han här i Sparpodden. Jag säger varmt välkommen Ilija Batljan. Tack så mycket. Tack. Så här är det. Jag har fått nästan sedan jag började på Nordnet varje dag. Så här, bjud in Ilija till Sparpodden. Bjud in Ilija till Sparpodden. Känner du av en press av att folk vill att du ska prata? Nej, folk är väldigt snälla och intresserade. Så att, det har jag inga problem med. Och du tycker det är kul när... Jag tycker det är kul att vi har väldigt många aktieägare. Det har alltid tyckt kul. Det har varit en viktig fråga för mig när jag drog igång SBB att få en stor och bred aktieägarbas. Därför att jag tycker att jag har stor respekt för småspararna och jag har alltid varit lite försiktig när det gäller institutionsbyråkrater. Så att, jag tycker att det är kul att folk vill veta mer och vill investera i SBB. Och i och med att det är så många aktieägare så blir det ju... Alltså det finns ju bolag som har stora aktieägare, men ni har ju framförallt väldigt många aktieägare. Vi har faktiskt, jag tror att vi har fler än 350 000 aktieägare därför att det redovisas i aktieboken 250 000, men då är kapitalförsäkringarna som just det, de är grupperade. Så jag tror om man, jag brukar säga att vi har fler än 350 000 aktieägare, så att vi har väldigt många småsparare som aktieägare. Och man kan väl säga att det har varit ett händelserikt år för er, på både upp och ner. Nu senast är det ju mer upp då, men definitivt har mycket hänt. Hur har det personligen känts det här året? Nej, men det här året har för mig personligen varit mest utmanande utifrån att jag blev påmind om kriget igen. Därför att jag har överlevt och lyckats ta mig ur ett krig och trodde att vi kommer aldrig mer uppleva ett krig i Europa. Och nu har vi en ockupationsmakt som angriper ett annat land i Europa. Och det är på det sättet har det påverkat mig. Men har inte ni SBB också donerat till... Jag har för mig att jag såg någon sån här 5 miljoner. Ja, vi har gjort... Våra aktieägare har faktiskt beslutat på bolagsstämma så att... Vi gör väldigt mycket olika insatser när det gäller att stödja människor i nöd. Men här, utöver de ordinarie insatser som vi har gjort både från vår svenska verksamhet och också från vår norska verksamhet, har vi också donerat ytterligare 50 miljoner till UNHCR för att man ska kunna hjälpa till med flyktingkrisen i Ukraina. Men om man går till just SBB och kärnverksamheten så kan man väl säga lugnt sagt att det har varit en diskussion. Strid mellan dig och blankarna? Ja, men det tycker jag inte faktiskt. Jag måste protestera mot det. Protestera, därför att, ja. Därför att jag tycker att vår kärnverksamhet har utvecklats väl. Vi levererar varje dag social infrastruktur till våra kommuner. Vi levererade väldigt stark Q3-rapport som visar att vår underliggande intjäning levererar på alla punkter. Jag tror att vi till och med överträffade förväntningar på vår justerade förvaltningsresultat. Sen har vi haft den här, som du nämner, blankningssituationer, men det är på en mer abstrakt nivå, det vill säga utanför kärnverksamheten. Nej, men jag ska ju bara liksom så här, det var 21 februari så kom ju blankarna med en rapport där och du hade då du hade en ganska starka ord om vad du tycker om blankarna. Du skrev bland annat typ att Alekta, Kuststaden, Läringsverket med flera har kunnat påvisa att rapporten beställd av den kriminella sammanslutningen som manipulerat SBB-kursen har varit felaktiga och fulla av lögner. Så det var ju väldigt... Ja, men det är fakta. Det är fakta. Alekta till och med själva, vilket de inte gör så ofta, kände sig tvungen att skicka ut ett pressmeddelande där de förtydligade att de har gjort en affär med oss. Som Kuststaden
likaså Läringsverkstedet. Alla de kunde påvisa att den blankningsrapporten innehöll i stort sett lögner. Men för att liksom reda ut vad som är sant och intressant så vet jag att ni också anmälde dem till Finansinspektionen. Nej, men jag kommer inte lägga inte ett ord mer på blankarna, och det är inte utifrån någonting annat än att jag sa här för en tid sedan när jag blev morfar att nu har jag blivit morfar och nu måste jag lägga lite mer perspektiv på när det gäller saker och ting, och det här är ett av de perspektiven, att jag kommer inte kommentera det överhuvudtaget. Okej, om vi inte kommenterar det, men en grej som alla tittar på, även aktieägarna, då är det väl kanske pudelns kärna. Det är liksom, vad era fastigheter är värda, vad lånen ligger på, kan utdelningen behållas och så vidare. Ja, men det är det som är det centrala i sammanhanget. Och det är det som jag tyckte att vår Q3-rapport kunde visa, att vi levererar i enlighet med vår intjäningsförmåga till och med bättre, att vi också kan leverera en like for like som överstiger inflationen, och att vår kärnverksamhet fungerar som den ska. Om vi tittar på kärnverksamheten så har ni förvärvat väldigt många fastigheter, och det är ju, vad ska man säga, det är en väldigt speciell typ av kund. Det är liksom inte så mycket boende som ni har fokuserat på, utan det har funnits sånt, men framförallt så handlar det om att hyra ut i kommuner och annat. Hur skiljer det sig från andra typer av verksamheter att hyra ut? Nej, men vi levererar fastigheter som behövs varje dag. Alltså, vi levererar social infrastruktur. Ett äldreboende ska leverera tjänst till sina kunder 24 timmar, 365 dagar om året. Och det här är en väldigt central del av den sociala infrastrukturen. Och det som skiljer den här typen av fastigheter, det är egentligen två saker. Den ena är att hyrorna är oftast relativt låga, därför att många av de fastigheterna kommer från början från kommuner eller från olika verksamheter som har köpt fastigheterna från kommunen, och då har de börjat med låga hyror. Och den andra är att det är oftast långa avtal, och det skapar säkerhet för den långsiktiga investeraren i formen av att du har långa och trygga kassaflöde. Å andra sidan, om marknaden är bra, har du ingen möjlighet att höja hyran väldigt mycket. Utan du har en långsiktigt trygg kassaflöde. Och när vi fått inflation, justeras de här kassaflödena för inflationen också? Absolut. Alltså, ni får mer pengar när det kommer. Absolut. Ja, men det är självklart. Det där är också viktigt. Och prata om anledning varför man justerar hyrorna med inflation, det är att fastigheter är reala tillgångar. Och man förutsätter att den verksamheten som oavsett om det är näringslivsverksamhet eller om det är en annan verksamhet, att den ska utvecklas med lite real tillväxt plus inflation. Men i vårt fall, det enda som vi har, det är inflationssäkringen. Och inflationssäkringen så har ni ju, men finns det en fördröjning på när det kickar in? Alltså... Nej, det fungerar. Fördröjningen är på basis av, och det är av praktiska skäl. Fastighetsavtal brukar indexeras med oktober-inflation. Därför att inflationssiffrorna kommer i mitten på november. Jag tror att det är nästa tisdag som inflationssiffrorna kommer ut. Och sen de människorna som jobbar med hyresavierna, då fyller de i inflationssiffrorna i hyresavierna, och sen de som förvaltar fastigheter kollar siffrorna är rätt, och sen skickas det ut i slutet på november, och sen ska det betalas i slutet på december, början på januari. Okej, okay, så helt enkelt det är oktober inflationssiffrorna som är... Absolut. Eller oktober till oktober. Oktober till oktober, yeah. Så att vi har några avtal i Norge som är
som är november, november. Men det är framförallt i hela Norden, oktober, oktober. Om man kikar generellt då, det här är väl min bild, så får du rätta mig. Men det har varit att ni förvärvat väldigt mycket tidigare. Och nu är ni på säljsidan. Ni har ju sålt och realiserat fastigheter. Och lite joint ventures var det som ni ska också sälja. Är det rättvist? Ja, men det är rättvist. Men det är på det sättet att fastigheter är också en verksamhet som har väldigt många stordriftsfördelar. Oavsett om det handlar om förvaltning. Jag menar, äger du i en stad 50 eller 100 lägenheter, då är förvaltningen väldigt dyr. Om du äger 700 lägenheter, 800 lägenheter, då har du mer effektiv förvaltning. Om du inte är ensamarbetande och liksom jobbar och sliter själv. Men har du en professionell organisation, då måste du ha en volym för att du ska ha en effektiv förvaltning. Och sen är det också för finansiering som inte minst när obligationsmarknaden har fungerat i Europa. En större bestånd har man också kunnat ha en effektiv finansiering för. Så att på det sättet finns det mer värde av en större verksamhet. Sen när marknaden ändras då har vi valt att anpassa oss. Jag menar, man kan önska sig lägre ränta eller man kan önska sig Putin bort från Ukraina, men det tar tid att hantera båda frågor och då kan man antingen vänta och hoppas att det ska bli bättre eller agera. Och den vägen som vi har valt, det har varit att vi har valt att agera. Och jag skrev faktiskt väldigt tidigt i vår Q3-rapport att de som brukar överleva under kriser, det är inte de smartaste utan det är de som klarar av att anpassa sig. Och vi har alltid jobbat med att skapa en organisation som klarar av att anpassa sig, som klarar av att agera. Och det är det som vi visar i vår Q4-rapport med fyra olika saker. Den ena är försäljning av fastigheter som du nämnde. Den andra är en diversifierad finansiering, vilket vi har visat en unik förmåga under det här året. Vi gjorde Schuldschein i juni. Vi gjorde private placement eller en bond i USA i juli på väldigt bra villkor. Därutöver publicerade vi att vi hade tecknat ytterligare en kreditfacilitet på 750 miljoner euro här i oktober. Så att, plus att vi har annonserat att vi ska dela ut ett bostadsbolag till våra aktieägare. Plus att vi har annonserat ut att vi har på gång och pågående diskussioner när det gäller att ta minoritetsägare i våra delportföljer. Så att på det sättet har vi agerat för att anpassa oss till marknaden. Och när ni gör de här försäljningarna så får ni en kassa från när ni realiserat det. Vad är tanken då att ni ska göra med det? Är det att köpa tillbaka aktier? Är det att betala av lån? Eller är det att investera i nya fastigheter men i områden ni redan har? För effektivisera jag tror att det mest effektiva för oss just nu är att sälja vissa fastigheter och använda de pengar för att återköpa vår skuld, framförallt skuld på obligationsmarknaden. Därför att prissättning på obligationsmarknaden är stressad och då tror jag att kombinationen av att återköpa skuld lite billigare än det nominella värdet plus att man samtidigt sänker belåningsgraden är det mest gynnsamma för alla våra intressenter, både för våra aktieägare men också för våra kreditinvesterare. Du har faktiskt varit inne på det lite grann, men det här med räntan har ju ändrats en del. Vi gick ju från en miljö där det var minusränta. Jag vet inte, jag har bara fått höra att ni hade en obligation som till och med var på minusränta, fast det kanske var fel. Nej, vi faktiskt fick betalt för en obligation som vi gjorde i början på förra året. Jag tror att vi fick 12 punkter som vi fick i cash i samband när vi gjorde obligationen. Men hur, vem vill investera i det, tänkte jag? Men det gick ju vägen, så att uppenbarligen fanns det intressen. Ja, det var faktiskt en stor obligation. Det var på 700,
700 miljoner euro. Så att det är, jag tror att det är viktigt för folk att förstå att jag tror att de flesta greppar den bilden att vi har haft en situation där vi har haft relativt låga räntor i hela miljön, och inte bara i Sverige utan framförallt i Europa, och i Europa även mer minusränta än i Sverige, och att den miljön avslutades i samband med att Ryssland invaderade Ukraina, och det samtidigt inflationen började sticka iväg i USA. Så att det har varit en stor förändring i stämningen på finansmarknaden de senaste, säg, 9 månader. Och om man tittar på det som hände, att ni, när det var lågränta så förvärvade ni en hel del. Det var ju låg belåning. Så att det gick, ja, ju nej, men vi förvärvade väldigt mycket, men inte bara det, utan vi också tog in långa lån. Så att vi har faktiskt en väldigt fin skuldportfölj. Det tror jag är svårt för många att greppa, men tittar man då på vår obligationsportfölj, vi har cirka 4,2 miljarder euro i obligationer, och jag tror att snittdurationen, vi har någon av obligationer som är från början 9 år, som nu är kanske 7 eller 7,5 år, men durationen är 4,7 år i snitt, och snittränta på 1,17% all in. Det är fantastiskt bra villkor. Ja, men men sen, bara så att jag fattar det här låneportföljen som vi pratar om, det kan ju finnas, alltså ni kanske har någonting som är låst, sig 20 år eller 15 år, som drar upp snittet. Finns det några lån, en del lån som förfaller tidigare? Utan de, alltså när det gäller vår euro, vi har faktiskt en lång bond som är 18 år kvar, men den är relativt liten, den är 50 miljoner euro. Utan våra stora lån är 950 miljoner euro förfaller 2029, 750 miljoner euro förfaller 2028, 750 miljoner 2027. Så det finns ingen sånt, utan vi har relativt lite förfall under de närmaste 2 åren, framförallt väldigt lite förfall 23, men det finns ett värde i den här långa europortföljen i form av att den räntan är inboxad och den är låg, men 80% av vår skuldportfölj har en fast ränta. Okej, så det mesta är fast. En stor del av den, största delen av den, är långt kvar. Absolut. Det förfaller. Då blir man ju nyfiken på, ni ska ju köpa tillbaka en del av lånen. För det är det du nämnde. Och kommer det här innebära att ni kommer få en bättre kreditrating? Och kommer det innebära att ni kan då ta lån för lägre ränta än det hade varit innan, antar jag? Absolut. Nej, men det är så att när marknaden inte fungerar fullt ut som fallet är just nu, då blir också prissättningen i obligationsmarknaden stressad. Genom att vi säljer fastigheter kan vi använda de pengarna för att återköpa obligationer till lägre värde än nominellt värde. Och det är framförallt en del av marknaden som är mest stressad, och det är så kallade hybridmarknaden. Hybrider är perpetual, eller så kallade evighetsobligationer, det vill säga att investeraren, det vill säga vi, skulle egentligen aldrig behöva betala tillbaka dem, utan man har egentligen en, sen finns det vissa ratingkrav och annat, och vill man ha det som en
som en del i sin hur ska man säga eget kapitalstruktur, då ska man helst omfinansiera de här med nya liknande instrument. Samtidigt som de här instrumenten handlas idag för väldigt många bolag på nivåer som är kring mellan 35-50% av det nominella värdet. Och då får man fråga ratinginstituten om hur mycket man får köpa, och man får tillåtelse att köpa upp till 10% av den totala volymen. Och då tycker vi att det där är en fantastiskt bra affär för våra aktieägare, att vi, om vi kan köpa vår skuld till rabatt, och om vi kan dessutom skapa equity genom att återköpa våra hybrider till en större rabatt. Men du har nämnt några gånger nu att det, obligationsmarknaden funkar inte riktigt just nu. Och då undrar jag liksom så här, vad är det som inte funkar egentligen? Eller vad menar du när du säger det? Är det bara att, det kan inte vara bara så att det är mer riskfyllt och folk vill inte in? Nej, utan alltså marknaden har varit, det har varit en stor förändring i makrobilden, och det är det som man måste, det är det som man måste ta till sig, att i ett läge där ingen vet var någonstans inflationen toppar, och därmed vet man inte var någonstans räntorna toppar, då blir det svårigheter både med prissättning, och då är det liksom också normalt att man prioriterar att man har en del av sin portfölj i cash, och samtidigt som en del av fonder får uttag. Så att jag tycker att det är en komplex bild, men samtidigt tycker jag att kapitalmarknaden är väldigt viktig, och att vi har stort behov av välfungerande kapitalmarknad, inte bara i Sverige utan i hela Europa. Och då får man ha respekt att det är stressigt, och det kanske inte är funktionellt under en tid, men jag är övertygad om det kommer tillbaka. Och då, när tanken är väl att ni ska sälja, det var något, 9 miljarder kronor. Ja, exakt. Och då har vi fått tittarfrågor på hur... Det var flera som har frågat kring hur det går. Jag ska bara säga så här, vi har fått jättemånga tittarfrågor. Jag kommer komma till dem pö om pö. Ingen konst att alla får svar, men vi provar. 9 miljarders försäljningen där. Det pågår för fullt. Jag skrev i delårsrapporten i Q3 att det kommer att ske inom några veckor, och vi har inte ändrat vår bedömning av den affären, utan motparten lägger väldigt mycket jobb på DD-processen, och vi räknar att avsluta det inom några veckor. Okej. Men det är fortfarande om några veckor så ska det vara klart. Absolut. All right. Och du sa i början, sa du, att det kan vara dyrt att ha fastigheter spridda lite här och där, utan du vill centrera det till några regioner för att effektivisera förvaltningen där. Men hur kom det sig att det blev så spretigt från början? Var det så att ni gick in i projekt ni kanske inte borde ha gjort för att veta? Nej, men det är på det sättet att det är därför som det tar alltid lång tid att bygga upp en effektiv förvaltning. Därför att det är inte så att du kan bara beställa, okej, jag vill ha en fin portfölj som ligger på Kalla vägen 25 och två kvarter runt omkring, utan man agerar utifrån de förutsättningar som finns och utifrån den marknaden som finns. Å andra sidan finns fastigheter som är mer av karaktären av så kallade trippelnettavtal, där hyresgästen har ansvar för allt, och som på det sättet kan man ha väldigt många av också som mindre enheter. Så att det gäller att hitta den här perfekta mixen, att när det gäller till exempel bostäder, men då behöver man lite, om man inte jobbar man själv, då kan man göra en fin affär på 40-50 bostäder om man klarar av att förvalta allt själv. Men så fort man är en professionell aktör, då behöver man ha 400-500 lägenheter per ort för att det ska bli någorlunda effektivt. Och där tycker jag att vi har kommit långt på vägen. När vi förvärvade Hemfosa fick vi en väldigt fin förvaltningsbas som vi har fortsatt utveckla vidare, också med Annika Ekström som är vår förvaltningschef och väldigt duktiga regionchefer. Och det här leder mig utsökt på nästa tittarfråga som kommer från Rasmus Malmgren. Bor nära Esbyfastigheten Vallgraven 2. Kul, det är en fin fastighet. Hur ser han, alltså du,
på expansion i Skåne och Öresundsregionen? Ja, men vi tycker att det finns väldigt goda förutsättningar att växa i Skåne. Vi har väldigt bra förvaltningsorganisation i Skåne med Ola Svensson som är vår regionchef där. Så att vi kommer se till att expandera mer både i Skåne och Trelleborg. Vad är det som är så speciellt i Skåne? Ja, men Skåne har väldigt, väldigt bra tillväxtförutsättningar och det finns också genom närheten till Europa finns det ett väldigt bra underlag för fortsatt tillväxt. Och Trelleborg har dragit igång väldigt mycket utvecklingsarbete de senaste åren. Det är nära till infrastrukturen fungerar väl. Alltså, jag tror att det är många som missar just det faktum att Kastrup är faktiskt Skånes flygplats och fungerar alldeles utmärkt. Jag menar, det tar 12 minuter från Hillie i Malmö till Kastrup, så det är fantastiskt bra infrastruktur i Skåne. Sen vill jag nämna ytterligare en region som tror jag kommer utvecklas extremt bra de närmaste åren. Och det är faktiskt hela Norrland. Alltså det är inte bara Skellefteå, det är inte bara Luleåboden. Alltså det finns just nu tror jag en riktig industrirevolution som pågår i Norrland. Så att jag tror, är man entreprenör, då tror jag att man ska säkra sig till Norrland. Det kommer att finnas fantastiska möjligheter. Det förvånade mig lite att du inte nämnde, men det klassiska brukar ju vara Stockholm eller så, men där har ni ju redan säkert. Ja, men Stockholm är en stor stad och hur ska man säga, lever sitt eget liv, men det som händer just nu i Norrland är närmast unikt. Det är så pass många industrietableringar och dessutom i framtidsindustrier med väldigt mycket koppling till renewables omställning. Så det är inte bara batterifabriker och grenstål, utan det är väldigt mycket annat. Så att jag tror att vi kommer att se åtminstone en decennium plus av en fantastiskt stark utveckling. Senare i Sparpodden. Det finns nästan en bild att jag kör SBB från min garage. Det är liksom... Men det här var ingenting om att liksom jävlas med blankarna, för det kommer vara rätt tufft för dem. Nej, men vi gör inte saker för att jävlas. Från era aktieägare rakt av, ska man vara orolig? Och bara så man liksom förstår någonstans, för nu har det varit tydligt med att du fokuserar nu på att köpa hybridobligationer. Det är det vi ska köpa först, vi ska sänka skuldsättningen och det är massa andra grejer som ska in där. Men hur långt ifrån är ni från att... Ja, men börja förvärva igen i, säg, Norrland eller Skåne, Öresund? Nej, men jag tror att vi kommer att dra igång med tillväxt igen framåt sommaren nästa år. Jag menar, vi fortsätter, trots att vi säljer väldigt mycket, vi är ändå väldigt engagerade och bygger just nu både äldreboende och förskolor och också bygger faktiskt bostäder i Skellefteå, och därför att det är skriande behov och det är viktigt för att kommunen ska kunna utvecklas. Så att vi gör, jag brukar tillsammans med mina medarbetare säga att vi bygger Sverige, och vi bygger Sverige varje dag. All right. Betyder det att ni också kikar runt redan nu eller väntar? Absolut. Nej, men vi är alltså det finns en nästan, hur ska man säga, det finns nästan en bild att jag kör SBB från min garage. Det kan inte funka på det sättet. Vi är 450 medarbetare. Vi är varje dag involverade i en affär eller en renovering eller en nybyggnation.
eller någon annan värdeskapande aktivitet. Så att utöver att vi har en fantastiskt fin aktieägarbas har vi också en väldigt duktig skara med människor som jobbar varje dag för våra aktieägare. Och då ska vi vidare till det kanske andra stora ämnet som folk vill prata om, och det är ju utdelningen. Och där har vi ju tittarfrågor, och det är väl liksom rakt av liksom, vad ni tycker och tänker om utdelningen helt enkelt. Nej, men vi försökte vara väldigt klara i vår Q3-rapport att vår ambition är att ha minst, att ha, eller vi ser framför oss att styrelsen föreslår minst oförändrad utdelning till nästa år. Och det är väldigt enkel matematik. Man kan säga i vår rapport att vi räknar med att tjäna 3,3 kronor per aktie. Vi räknar med att av dem är cirka 2,3 i cash. Utav de 2,3 som är i cash räknar vi med att vi ska dela ut 1,32 kronor. Och det står i månadsutdelning. Så det är ingen rocket science. Sen får jag oftast frågor om varför inte använda utdelning för att återköpa skuld. Och då är mitt svar att vi prioriterar att sälja fastigheter för att återköpa skuld. Därför att försäljning av fastigheter tillför mycket mer likviditet som kan användas på ett bra sätt för att återköpa skuld. Och jag vet inte om du vet om det, men i Sparpollen så hade vi Rutger Arnhult tidigare med oss. Och han pratade om att han hoppas på att utdelningen skulle höjas för att bli 25 år i rad höjning. Och några veckor senare kom Roger Akelius in och sa att nej, tycker jag inte vi ska göra, utan vi tycker att vi ska slopa utdelningen och fokusera på det är liksom allvarligt annars konkurs. Och det var jättemånga som också ville ha tittare som undrade vad du tycker om Akelius utspel. Nej, men jag känner Roger och jag känner också Rutger, och jag ska inte kommentera mina kollegor därför att jag har inte hela bilden. Man vet aldrig hur det som har framkommit i media, hur det har fungerat i verkligheten. Så att jag skulle aldrig kommentera den typen av frågor. Och men om man går till er då, finns det inte en poäng, lite som Roger Akelius var på Castellum, finns det inte en poäng med SBB att kanske nu är inte läge med utdelning? När det gäller SBB, vår styrelse är väldigt noga. Vi har i vår styrelse väldigt erfarna personer som har varit både genom finanskriser och som har lång erfarenhet, och de överväger noga varje gång vad vi ska skriva, och de är väldigt tydliga i det beskedet som har varit till mig och till ledningen. Vår uppgift är att sälja fastigheter för att betala skuld, och utdelningen ska fortsätta. Det vill säga, vi ska vara herre i vårt eget hus. Det finns inget annat alternativ. Här i ert eget hus, och i det här huset så har vi både B-aktierna men också D-aktierna som har väl... D-aktier är en utdelningsinstrument, så att de lever sitt eget liv. De får inte del av värdetillväxten, och då är det naturligt att de har lite högre utdelning. Ja, precis. Och då tänker jag så här, finns det någon möjlighet att ni, om ni skulle köpa aktier, finns det någon ni skulle föredra att köpa B-aktien eller D-aktien, eller... Skulle det i så fall vara båda två, eller är det här helt otänkbart att köpa aktierna? Ja, men jag tror att i det läget som det är nu, det bästa för våra aktieägare är att vi prioriterar att återköpa skuld. Sen är vi inte främmande att titta på återköp av aktier. Vi har redan mandat från bolagsstämma, men vi måste alltid göra det som är bäst för bolaget och för alla våra intressenter, både aktieägare och våra kreditintressenter. Och vi tycker att just nu alla våra intressenter gynnas mest av att vi återköper skuld. Och ni är väldigt speciella i sättet ni utdelar, för ni kör ju månadsvis utdelning. Och det är udda, eftersom det finns inte så många här i Sverige. Det finns ju betydligt mer vanligt i USA. Nej, det finns ingen i Sverige utom Cibus som har, utöver SBB, som har månadsutdelning.
Och, men vi tycker tillbaka till det. Men när vi bygger ett bolag som är och som ska förbli folkaktier, som ska ge alternativ till spararna och ha intresse i ett bolag som ska kunna vara långsiktigt och kunna långsiktigt leverera utdelning till sina aktieägare. Sen kommer vi förstås att göra allt för att bolaget ska kunna leverera bästa möjliga avkastning. Och då gäller det att ha en balans mellan utdelning och övriga intressen. Och har det här varit så här, när man delar ut varje år så delar man ut allting på en gång. Nu delar ni ut varje månad, så att ni behåller ju en del i kassan och sen så fördelar den. Är det till fördel till er, tycker du, eller har det varit lite saksamma? Nej, men jag tycker att det är fördel för våra aktieägare, så att de vet att de får jämna flöden. Och för SBB, vår största utmaning från början var just administrationen. Men numera är den administrationen förenklad och det fungerar så smidigt som helst. Jag är nyfiken då. Har det varit något annat bolag, någon annan bolagsvd som nyfiket frågat hur det har gått med månadsutdelning och funderat på det själv? Nej, faktiskt egentligen inte. Och jag tror att en av anledningarna till det är just att marknaden har ändrats. Men jag tror att i bättre marknadsklimat tror jag att vi kommer att se fler som är nyfikna. Och inflation har vi pratat om mycket. Den har ju kommit i år och så. Men inflation är jätteviktigt. Det såg exakt. Vi senast igår. Ja, vi spelade in det här på fredag, ska säga. Så igår var ju då vi fick foten från USA. Och de var ju lägre än väntat. Ja, men det var intressant vilken effekt. Det var faktiskt 0,2% skillnaden i det utfallet mot förväntat. Och det visar lite grann hur spänd marknaden är. Och det där ska man ha stor respekt och vara ödmjuk inför och se till att gardera sig så mycket man kan. Och då blir jag ju nyfiken på hur viktigt är det för er att det finns något sånt, att ni kan se toppen av räntehöjningarna som hänger ihop med inflationen? Jag tror att det är viktigt för alla, och jag tror också att den reaktionen som är på inflationen visar det. Därför att det handlar inte bara om de här 0,2%, utan det handlar just om själva stämningsläget. Att vi börjar närma oss i ett läge där kanske inflationen har toppat. Och om vi är i läge där kanske inflationen har toppat, då kanske vi kan hoppas att räntan också toppar. Då blir det mycket lättare för obligationsinvesterare att bedöma vilka risker de tar. Då blir det mycket lättare för fastighetsinvesterare att förhålla sig till det. Då tror jag att både finansiering och M&A eller affärer kommer igång på ett helt annat sätt. Och jag tror att vi kommer att se nu mycket mer aktivitet på finansmarknaderna resterande 2 månader av året, trots att det är slutet på året. Ja, och då blir det också så här, för om man som privatperson binder sig på lån så blir det ju knappt något skydd kvar om man ska binda sig 1 år eller så. Det är väldigt högt och sen spelar det inte stor roll om det är 1 år eller 2 år och så. Men det visar också hur marknaden prissätter. Det vill säga, marknaden börjar prissätta att det är de här nivåerna som räntorna kommer att toppa. Och jag tror att det är alltid svårt. Och, jag menar, du är mycket bättre på det där när det gäller privatekonomi än mig. Men jag tror att det bästa är egentligen som ni privatekonomer brukar rekommendera. Det vill säga att spara månadsvis över tid. Och jag tror också att när det gäller räntebindning och sånt, det bästa är lite i taget. Men det där är, alltså, inom SBB har vi, därför att för oss är det viktigt, har vi valt att ha en stor del av våra lån med fast ränta. Därför att vi tycker att det är viktigt för oss för att kunna hantera svängningar.
Men för privatpersoner tror jag att det klassiska rådet som ni sparar kommer här, det vill säga att man ska göra det över tid, tror jag troligen fungerar bäst. Och då kikar jag på, om man tar er business, core business, long story short handlar det om långa kontrakt, långa avtal. Long story short så pratar du om att ni har väldigt lång sikt på era lån och så vidare. Är det... Det känns som det finns inte jättehög barrier to entry på det sättet, att det känns inte som jättekomplicerad affärsidé. Nej, affärsidén är relativt enkelt. Å andra sidan kräver den långsiktighet. Det kräver också att man ska förstå den underliggande marknaden. Och att man ska ha också en pålitlig förvaltningsorganisation. Därför att det är så att våra främsta motparter är kommuner och aktörer som levererar tjänster till kommuner. Och jag brukar alltid för att när vi ska... Hur ska man säga, drilla oss själva och vara väldigt noga med att en kommun kan aldrig göra sin sämsta affär. De behöver inte göra sin bästa affär, men de kan aldrig göra sin sämsta affär. Och därför att om en kommun inte gör en bra affär, då kommer vi inte få hjälpa till fler gånger. Det är väldigt enkelt. Och då måste man anstränga sig och alltid vara noga och alltid leverera bra. Och i vårt fall handlar det också att till exempel i såna här tider när marknaden är orolig, att vi ändå ska fortsätta bygga bostäder i de kommuner som har stora behov. Därför det är det vår långsiktiga återbetalning handlar om. Och om vi går till Q3-rapporten som kom ut för inte alls så länge sedan. Det är också lite därför vi gör den här intervjun, för nu är det efter tysta perioden. Och då så ska ni avyttra en del av fastigheterna till ett annat bolag. Men däremellan från utdelningen till att den kommer ut på börsen kommer det vara ett tidsspann, så den kommer inte ut direkt. Ja, men det är så att först vår Q3-rapport var väldigt, väldigt stark. Jag menar, vi är träffade förväntningar när det gäller vår resultat per aktie rejält, och vi lanserade också där att vi kommer att dela ut till våra aktieägare ett bostadsbolag. Just nu målet är att det bolaget ska ha cirka 18 miljarder i fastigheter, 55% LTV. Och för att man ska göra det på ett bra sätt, då jobbar vi det för att det ska slutföras innan årsskiftet. Då kommer båda bolagen att ha ett rent nästa år, vilket är viktigt utifrån när man följer upp verksamheten, när man ska ha bankmaterial, när man ska, oavsett vad man ska göra efteråt, det är viktigt att man har en hel årscykel. Och då kommer det att ta några veckor innan bolaget blir noterat, och det kommer fungera alldeles utmärkt för alla våra aktieägare, därför att det kommer inte påverka om de har aktierna på ISK eller hur de har, utan de kommer få aktierna utbokade och sen blir det handel inom några veckor, inom första kvartalet. Men det här var ingenting om att liksom jävlas med blankarna, för det kommer vara rätt tufft för dem? Nej, men vi jävlas inte. Vi gör inte saker för att jävlas, utan det här är framförallt för att stärka SBBs finansiella stabilitet, och det är framförallt för att säkerställa att våra aktieägare ska få så bra avkastning som möjligt. Och då har vi en del tittarfrågor på just eftersom det här är ett nytt bolag ni ska dela ut, så att då kan vi ta... Utveckla gärna om avknoppningen och nya bolaget. Kommer de dela ut månadsvis också? Och där är Sparkungen som frågar. Ja, men det är, tyvärr kan jag inte svara. Därför det nya bolaget kommer att ha egen styrelse, egen vd som vi presenterade. Ilva Sarby Westman, en väldigt erfaren företagsledare inom fastighetsbranschen, senast CFO på Castellum, innan dess vice vd och CFO på Kungsleden. Hon har redan tillträtt, och så att hon och den nya styrelsen får återkomma när det gäller det nya bolagets finansiella mål. Och jag ska bara säga så här, vad jag får höra från liksom Twitterhåll och så vidare, det är att de säger att det som ni egentligen knoppar av är de
sämre fastigheterna och de bästa behålls i SBB. Är det rättvist? Är det orättvist? Nej, men det, alltså, det funkar inte på det sättet. Utan det som vi gör bygger på en förvaltningsidé. Så att vi delar ut ett fastighetsbestånd som är mini-Sverige och där det finns en förvaltningssammanhang. Så att det är ett fint, normalt svensk bostadsportfölj. Och en till grej är ju att det finns ju joint ventures som ni har gjort en hel del. Och rätta mig om jag har fel, men det kan ibland vara svårt, speciellt en vanlig person, att förstå vad belåningsgraden ligger, för att belåning hos JV räknas inte hos er. Absolut. Och det är någonting också blankarna också har påpekat. Ja, men det där är en viktig fråga, och det är därför som vi har sagt att vi kommer att sälja ut oss från ett antal joint ventures. Och vi har redan till exempel Svenska myndighetsbyggnader som är vår största joint venture, där vi redan har sålt våra ägarlån i det bolaget, och där planen är att vi ska sälja ut oss helt ur det bolaget. Vi sålde häromdagen en joint venture i Göteborg, vi sålde del av vår joint venture i Norge under sommaren. Så att det där är ett jobb som vi tycker är angeläget att genomföra, det vill säga att minska antal joint venture och framförallt göra det mer transparent så att alla kan ta ställning till. Sen är joint venture som form ibland väl fungerande, där olika aktörer kan tillföra olika kompetens och så vidare. Men vi behöver minska antal joint ventures för att öka transparensen. Men ni är ju redan väldigt stora. Du pratar om att ni är en väldigt professionell aktör och har så många delar. Vad för kompetens skulle ni behöva framöver i en joint venture som ni inte redan har? Ja, men det kan finnas olika. Det kan vara en lokal aktör som, eller som i det här fallet som vi hade Aspelin Ram, som är en aktör som är väldigt duktig att utveckla och omvandla kommersiella fastigheter. Det är ett typiskt exempel, och det visar också att deras vilja sen köpa ut oss visar också att de kan den marknaden och känner sig trygga. Så att man ska aldrig underskatta värdet av mer kompetens. Den som tror att man har all kompetens i världen tror jag har ett litet bekymmer. Och nu sitter vi här i november 2022. Om vi blickar, säg 10 år framåt. Jag antar att du utgår från att SBB finns kvar om 10 år och fortsätter och så. Vad är din vision om vad SBB är för bolag om 10 år? SBB har en unik plattform när det gäller att vara ägare av social infrastruktur i Norden. Och jag hoppas att om 10 år att SBB har kunnat expandera till Europa, och att SBB är det största europeiska bolaget för social infrastruktur. Därför att det är så att den demografiska förändringen när det gäller antalet äldre och de behov som vi ser, inte bara i Norden utan runt om i Europa, är väldigt stora. Och det kommer att finnas stora behov av social infrastruktur. Det kommer också i Norden behövas stora, i form av äldreboende, men också i Norden kommer att behövas fler skolor och förskolor. Och det kan inte kommunerna klara av själva. Och att en professionell aktör kan både skapa värde för aktieägarna och göra samhällsnytta. Och det du nämner är ju Europa. För det är någonting jag har hört väldigt mycket från när man pratar med fastighetsfolk. Är ju att EU har satt ganska hårda mål på att infrastrukturen måste vara mer energieffektiv. Det ska vara liksom mer modernt på grund av liksom att nå energimål och så vidare. Är det någonting ni också tänker på? Att inte Absolut. Bara ha fastigheter utan att renovera dem? Absolut. Och, ja. Jag håller helt med. Och jag menar, du är ung och jag tror att yngre människor idag ser hållbarhetsfrågorna med både mer nyktra ögon och liksom lägger mycket större vikt på det. Och så jag tror att för SBB hållbarhet tjänar ni i vår affärsmodell, och vi investerar väldigt mycket i hållbarhet och kommer fortsätta göra det. Just nu bygger vi till exempel en solcellspark utanför Hallstahammar som blir klart här innan årsskiftet, som kommer att producera 10 GWh
energi i dessa tider, och jag tror att vi kan göra, jag tror att vi kan göra mer, och det tror jag är väldigt bra för våra aktieägare. Ja, när Rutger var hos mig så pratade han ju bland annat om att men, alltså, ett tak som man inte använder till annat är liksom slösad mark. Det är ofta centralt. Absolut. Är inte solpaneler rakt på? Ja, men solpaneler är, det är en fantastisk, det är en fantastisk möjlighet för fastighetsbranschen när det gäller produktion av ny energi, men vi kan också göra mycket mer när det gäller att minska konsumtionen. Vi har en av våra medarbetare, Peter Olausson, som jobbar väldigt koncentrerat och kör igång energiprojekt när det gäller gamla bostäder. Och vi har exempel där man har klarat av att sänka koldioxidutsläpp mellan 30-50%. Det är väldigt mycket. Och någonstans så kommer vi ju behöva börja runda av. Men jag ska säga att en fråga vi har fått väldigt mycket är från era aktieägare rakt av. Ska man vara orolig? Och då tänker jag att du får vända dig direkt om. Nej, det ska man inte alls vara. Därför att man investerar i ett bolag därför att man tror på affärsidén och man tror på de människor som leder bolaget. Och tror man inte på affärsidén och de människor som leder bolaget inte sköter sig, då byter man ut dem. Men jag tror att i vårt fall finns inget att vara oroligt, utan vi kommer att fortsätta leverera. Och nu pratade vi tidigare om 10 år framåt, men om jag tvingar dig 12 månader framåt. Från och med nu, vad är det du ser mest fram emot? Är det sommaren när ni ska börja förvärva? Det jag ser mest fram emot, det är faktiskt våren nästa år. Därför att det är då jag tror att vi kommer att få en bättre rating. Och det är en viktig förutsättning för att våra aktieägare ska känna sig ännu tryggare. Och det ni ska göra konkret är att köpa de här lånen som vi pratar om. Är det något annat ni gör för att få bättre rating? Det vi gör, det är just att genomföra de försäljningar som vi har sagt också. Då, där jag räknar att det blir försäljningar inklusive, som jag summerade det i samband med det senaste kvartalskålet, cirka 13 miljarder. När vi har genomfört det, då kommer vi ha en väldigt stark balansräkning och då kommer vi också kunna se fram emot starkare rating. Sista frågan. Nu har aktien börjat vända, faktiskt ganska mycket från botten, då, men det är för att det har varit väldigt volatilt upp och ner. Om du fick summera det här året, skulle du säga att det har varit en berg- och dalbana känslomässigt personligen också? Eller har du hållit dig från aktiekursen? Påverkade det liksom på det sättet? Nej, det här året har påverkat mig på två sätt egentligen. Och den ena är åt det negativa hållet, och det är kriget i Ukraina. Och den andra är åt det mest fantastiska hållet, och det är att jag har fått barnbarnet och har blivit morfar. Visst, du skulle säga det. Så det är liksom, det där rekommenderar jag till alla, håller jag på att säga. Det är en fantastisk, fantastisk känsla. Det är det livet handlar om. Alltså det är inte, man måste hålla sig ifrån bruset, man måste hålla sig ifrån fluktuationerna och se vad som är viktigt i livet. Alltså jag vet att många blir ju glada när de får ett barnbarn, men du verkar vara extremt glad över det och kan rekommendera det varmt. Att bli morfar är toppen. Att bli morfar är toppen, och att slippa krig är också toppen. Det är ett bra slutord. Det här var Sparpodden denna vecka. På onsdag nästa vecka är vi tillbaka igen. Missa inte oss då. På återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!